Hej! Här kommer en kort genomgång av kedjeregeln för derivata. Målet med den här genomgången är inte att du ska kunna använda kedjeregeln, för det tror jag att du kan redan, utan att du ska förstå lite bättre vad den betyder. Har jag till och med skrivit här. Vad betyder kedjeregeln egentligen? Så här är det. Att kedjeregeln för derivata hänger väldigt mycket ihop med det som kallas för sammansatta funktioner. Och jag har gjort ett exempel här på sammansatta funktioner. Vi har en löpbana som har en höjd. Det här, jag har till och med en bild här på den. Det är, den ser ut så här. Den går upp och sen så går den ner och så går den upp. Så här. Höjden beskrivs av en väldigt trevlig funktion, sinus x. Det kan man tycka är nästan magiskt att den var så här jämn och fin, den här kurvan, men så är det faktiskt. Där höjden är i meter och x är hur många kilometer man sprungit på den här banan. Så när man har sprungit 1,5 kilometer så är man nästan en meter över den höjden började. Sen har vi en annan funktion som berättar hur långt vi har sprungit efter ett visst antal minuter. X av t. X är sträckan som vi har sprungit. T är hur många minuter vi har sprungit. Funktionen ser ut så här, roten ur t. Om man då vill räkna ut hur långt eller hur högt upp man är efter t minuter, så kan vi använda en funktion här, h av t. Där vi då tar och sätter in, istället för det här x, så har vi x av t. Så vi kan räkna ut vad x är efter ett visst antal minuter då, efter t minuter. Och då får vi till slut en funktion som ser ut så här, sinus för rot nu t, om vi vill det. All right. En sammansatt funktion, det som vi kör liksom i vår ursprungliga funktion, vår största funktion, yttersta funktion, är en variabeln in här är i sig en funktion. X är en funktion av någonting annat, i det här fallet t. All right. Det är en sammansatt funktion. Och då kan vi kolla på några derivator här för att bli lite kloka. dHdx, det står för löpbanans lutning. Om vi kollar dHdx i en viss punkt här så kan vi berätta att den lutar neråt, den lutar uppåt eller något sånt där. Dx dt, det står för vår löphastighet, hur många kilometer per minut vi springer vid en viss tidpunkt. Och sen dh dt, om vi skulle vilja räkna ut det, det står för vår höjdändring, hur många meter uppåt eller neråt vi rör oss per minut blir det väl då, när vi är ute och springer. Vi kan räkna ut den här svåra derivatan, dh dt, om vi vet de här andra två derivaterna. Och det kan vi räkna ut ganska enkelt i det här fallet. Och de hänger ihop med det här sambandet. dH dt är lika med dH dx gånger dx dt. Så vi liksom har två derivater vi multiplicerar med varandra. Och vill man kan man se det som att man förkortar bort det här dx-et. Det fungerar att tänka så, även om det inte är helt korrekt. Det här kallas för kedjeregeln för derivata. Du har sett den förut. Men frågan är ju då, vad fanken betyder det här? Tänkte att vi skulle ta ett exempel. Vi har, om vi har sprungit i 6,5 minut, någonting sånt. Det här blir inte alls 6,5 minut, det här blir ganska mycket mer. Pi kvadrat, alltså 9 någonting minuter. Så du får tänka om det här i huvudet själv. Sorry. Då har vi kommit pi kilometer, det vill säga drygt 3 kilometer. Vi kan räkna ut x av t för det här värdet på t när vi har sprungit 9 minuter, någonting sånt. Då har vi kommit drygt 3 kilometer. Och vi kan räkna ut hur högt upp vi är. För då vet vi hur långt vi har sprungit. Vi kan stoppa in pi i den här höjdfunktionen. Vi vet att vi då är 0 meter ovanför starthöjden. Det vill säga på samma höjd som vi började. Det är funktionsvärdena. Om vi kollar på derivatorna då. dH dx berättar hur mycket banan lutar. Vi kan kolla på bilden faktiskt. Vi har sprungit fram hit. Jag vet hur snabbt jag springer här. Ja, det ska vi räkna ut strax. Men jag vet hur mycket banan lutar här. Den lutar minus 1 meter per kilometer. För derivatorn här är minus 1. Och enheterna för h meter och enheten för x är kilometer. Så minus 1 meter per kilometer är lutningen på banan. Och jag vet hur snabbt jag springer dessutom. För jag kan göra en derivata på dx dt. Om jag räknar lite på det så får jag fram att det är 1 delat med 2 pi. Och det betyder alltså att min löphastighet är ungefär 0,16 km per minut. Jag springer inte så snabbt just då. Alltså, faktiskt. Kolla in det här nu då.
om jag vet att banan sjunker just här med en meter per kilometer och jag vet att jag springer 0,16 kilometer per minut, då måste min höjdändring när jag passerar den här punkten vara de här två multiplicerade med varandra. Det vill säga minus 0,16 meter per minut är min höjdändring. Och det här är då minus 1 meter per kilometer, det är HDX, gånger 0,16 meter per minut, det är XDT, kommer ge mig ändringen, höjdändringen per tidsenhet när jag passerar den här punkten. Jag har faktiskt gjort en liten fin animation här som jag tänkte visa. Här är en liksom, vad heter det, löpbanan. Och om man rör sig lika snabbt framåt hela tiden, då ser det ut på det här viset. Och vi får en derivata som blir i det här fallet då någonting, cosinus x. Men om jag springer långsammare och långsammare, då ser det ut så här. Jag springer jättesnabbt i början, jag spurtar upp för backen och sen så blir jag trött, springer långsammare och långsammare. Och det betyder att derivatan här borta, trots att det lutar lika mycket här borta, så är min höjdderivata med avseende på tiden ganska mycket mindre än vad den är här, där den lutar precis lika mycket. Det här springer så snabbt. Och det är kärnan i det här med kedjeregeln för derivata. Ja, vad är vitsen med det här då? Jo, om du behöver derivera en funktion som är jobbig, så kan du se om det går att skriva om som en sammansatt funktion. Och ibland får man sammansatta funktioner från början, men det kan man inte lita på. Det här är egentligen, om man tittar djupt ner i det, en sorts substitution. Och substitution är ett aseffektivt trick i matte. Det handlar på något djupt plan om att byta koordinatsystem och se grejer på olika vis. Men det får du se sen när du börjar på högskola. Här är ett exempel. Om vi har en funktion, f av x är cosinus x i kvadrat. Då kan vi hitta på, då ser vi, det här är ganska jobbigt att derivera. Jag har ingen regel för att derivera den här just nu. Så här. Men, jag kan derivera någonting upphöjt till 2. Och jag kan derivera det här någonting. Ja, men då tar jag och ersätter det här cosinus x med g av x. Och sen kan jag räkna ut df dx, x-derivatan för det här. Om jag kan räkna ut df dg. Om jag har någonting upphöjt till 2, det är lätt att räkna ut derivatan för det. Det är 2g. Och sen tar jag gånger dg dx. Det kallas för den inre derivatan. Och då har en svår derivata blivit två enkla derivater. Och vi blir lyckliga. Och det är det man var i slutändan. Så, det var det. Här finns en länk om du vill se mer sådana här saker. Finns på kursplanering.se. All right. Vi ses. Hej då.